Jag vill förenkla det här uttrycket, så då vill jag att nämnarna ska bli lika stora först. Så då får jag multiplicera det här med 3 och den här med 4. Så då får jag följande. Jag får 3 gånger parentesen här. 3x minus 5. 3 gånger 4, det är 12. Plus 4. 9 minus 2x, så där, genom 3 gånger 4 som är 12. Och så sen får vi ta och multiplicera in 3 och 4 här. Så får jag 3 gånger 3, det blir 9x minus 15 genom 12. Plus, och 4 gånger 9, det är 36, va? Minus 8x genom 12. Och så sen får vi sätta på gemensamt bråkstreck här. 9x minus 15 plus 36 minus 8x genom 12. Och det här då, 9x minus 8x, det är bara 1x. 36 minus 15, det är 21. Och sen delar vi det med 12. Så där.